Hej på er, hoppas alla är vakna framförallt. Jag tänkte käka min frukost med er denna morgon. Har ni redan käkat frukost? Hoppas att det var gott. Vill ni käka det med mig så bon appetit. Och käkar ni inte frukost så synd om er. Jag kommer käka macka med ägg och ost. Ett glas citronvatten. Åh, det är för lite citron. Och en kopp te som troligtvis är inte alls för varm. När jag bestämde mig för den här videon så tänkte jag, vad fan ska jag snacka om? Ni kan inte bara sitta och titta på när jag äter, för det är inte så trevligt. Så jag tänkte att jag kan visa lite av min senaste shopping. Bara gå igenom lite snabbt. Vissa saker har ni kanske redan sett på bloggen, om ni läser den. Jag tänkte börja med en parfym från Aqualina, Pink Sugar. Den här köpte jag första gången 2010 i Göteborg. Jag var där och hängde med en tjejkompis som hade den här och jag kände bara, shit vad du luktar sockersöt. Alltså du luktar rosa, du luktar sockervadd. Och det var den här hon hade på sig, så vi drog ganska direkt till Åhléns i Göteborg. Så köpte jag mig en sån. Så här söt är den. Den luktar som den ser ut, jag lovar. Underbar. Jag kommer länka vart allting kommer från där nere. Så det är bara att kika där sen om ni är intresserade. Sen känner jag faktiskt att jag vill ta en tugga på min macka här, va? Gott. Riktigt jävla gott. Vad har vi mer? Jag har min... Gud förlåt, jag har mat i munnen. Jag har min contouring palett från Too Faced. Den här är jag så nöjd med. Den är verkligen perfekt för oss nybörjare inom contouring. Den är jättesimpel. Jättebra färger. Den består av... Här har ni den. Det är en liten borste. Sen är det en ljus färg som man highlightar med. Sen en ljus färg med lite glitter i för en lite festligare highlighting. Den här kommer jag inte använda. Är det något jag verkligen inte tycker är fint på killar så är det det här glittriga sminket. Alla gör verkligen som de vill, men jag personligen gillar inte det. Så den kommer jag hålla undan. Den här färgen är en jättekall brun färg som man skuggar med. Och det här är en varmare som man kör på efteråt, för så är det många som kör contouring. De kör all in på det här kalla och sen när de är klara ser de typ lite smutsiga ut. Så jag tycker det är viktigt att köra på med lite värme efteråt så att man ser ut som en människa fortfarande. Nej, jag spillde. Jag är så kladdig. Jag pratade om det med en kund igår, hur liksom, ja men hur stökig jag kan vara som person. Det är... När jag schamponerar en kund på jobbet, det är ju vatten i hela salongen när jag är klar. Och det är något jag vet att jag måste jobba på, för att jag tror det förstör lite av den här vardagslyxkänslan. Liksom, ah, nu, de lägger sig ner, de ska få tvätta tår, de ska koppla av. Och så börjar jag skvätta och liksom, det är inte trevligt, så att det är något jag vet att jag måste jobba på. Och nu var det bara ett exempel. Jag är grisig när jag kommer till allt. Jag kan liksom inte äta en macka utan att det är ägg på golvet. Samtidigt som det känns jättekonstigt att äta frukost med sällskap av en kamera som jag sitter och pratar med. Även om det känns konstigt så är det typ mysigt. På något sätt är det typ mysigt. Jag tänkte visa er en annan grej. Det är inget jag har köpt nyligen, det är ganska gammalt. Men jag har inte sett den på liksom typ flera år. Den har varit borta liksom ett tag. Och jag hittade den igen och blev superlycklig. Det är min Planet Earth. Jag tycker Earth är så jobbigt att uttala. Det är min Planet Earth DVD-box. Jag älskar ju vår planet. Jag tycker den är hur vacker och otrolig som helst. Och det här är en DVD-box. Det är 10 timmar och 45 minuters material. I olika avsnitt. Kan man öppna och se det. Så. Den första är från pool till pool och bergen. Fresh water och grottor. Vi har öken och isvärdar. Great plains, vet jag inte vad det betyder. Och djungeln. Ja, den är min favorit.
allt om havet. Det är tre olika kategorier inom havet på den här DVD:n. Jag älskar ju havet, det finns inget bättre. Nej, men den här gillar jag riktigt mycket. Det är en sjukt bra dokumentär, den har vunnit så mycket priser. Det känns skönt att ha någonting vettigt i DVD-hyllan. Det är liksom inte bara Britney-dokumentärer och härliga komedier, utan det är lite allvar också. Vi måste ta vara på vår planet, för så vacker som den är, jag tror inte den kommer se ut så länge till. Vad har vi med? Jag har två stycken torrschampon. Båda de är nya, beställde dem samtidigt och det var första gången jag tänkte jag ska testa något nytt. Jättenöjd, de gör framförallt det torrschampo ska göra. Håret känns jättefräscht efteråt. Jag tycker inte heller de blir så här supervita och pudriga i botten, utan applicerar man rätt så knäcker de här. Sist men absolut inte minst har vi mitt nya doftljus från Volue Spa. Volue Spa gör de bästa doftljusen som finns. De kostar en del. De brinner så pass länge så att i längden tjänar du nästan pengar på att köpa de här. Den här tror jag brinner 100 timmar eller 120 timmar. Jag var bara tvungen att se så att spisen var avstängd. Den här doftar i alla fall macaroon. Magiskt, den luktar så jävla gott. Åh, den är så otrolig. Jag har haft så många Volue Spa-ljus. Ni som har följt mig ett tag på bloggen vet hur mycket jag älskar Volue Spa-ljus. Men det här är liksom, den här har jag köpt flera gånger för att det är en doft som... Den är... Åh! Den är så... Jag vill liksom äta den, men samtidigt inte, för att det är ett Volue Spa-ljus. Så, då har väl inte jag så jättemycket mer att visa. Ska väl typ checka upp min frukost. Ska hoppa in i duschen, se till att man ser ut som en människa igen, framförallt. Eftersom att jag är halva arab, så är jag fötts med oturen att ha enormt mörka ringar. Det blir en ny concealer ganska ofta faktiskt. Gud, nu typ... Jag känner mig typ dum för att jag sa så här. Jag menar verkligen inte illa, men det är faktiskt så. Och jag är själv arab och jag är själv mörk under ögonen, så att det är liksom, det är inte så att jag ska vara disrespectful. Nej, nu avrundar vi innan jag säger något mer tokigt. Ni får en jättebra dag, hoppas ni alla hunnit vakna till, pigga och krya, så hörs vi. Puss hej!